Så här ser vi platta nummer tre. Det var bara de här tre delarna till kroppen. Och den här var ganska komplext. Jag glömde jag inte ritat upp den. Som du ser. Den är inte helt lätt. Inga problem med printningen på den direkt. Det är lite små små knotter från. Lite osignaldräglat ut. Men. Hur känns den? Ja. Den känns. Det här ett lager här, det är ganska. Ganska mjukt. Men det håller ihop väldigt bra. Men det känns ju inte super. Jag vet inte. Hur ska det kännas? De här trådarna är lite intressant. Att man ens kan få till dem så. De ska ju givetvis skäras bort. Men. Det är en bra bryggning där. Raka fina trådar. Här skulle han behöva lite mer material i dem. Det ser ut så filen som det blir. Så det är inte inställning på printen det heller. Men. Får man till motorfästet här. Det här känns inte lika stabilt som själva vingarna. Vingarna känns jättebra. Men den här känns. Den här känns ganska stabil ändå. Jämfört med. Den här lilla mellandelen. Den känns verkligen inte stabil. Jag vet inte hur. Det kanske ska vara så. Men det är inte mycket stöd i den. Ja. Inget fel på själva printningen. Ja, det är för lite material här i filen. Om man nu har tänkt att det ska hänga ihop. Eller om man har tänkt att det ska suga sin luft. Om man ska skära ut eller inte. Får kolla upp det där. Ja. Det känns inte stark i alla fall. Och så den här stora delen. Samma sak med den. Printningen har blivit jättebra med tanke på att det bara är ett lager. Några små bubblor. Här har jag sömmen här. Jag har fått till rätt bra för den som supertunn. Liten. Det är jag nöjd med. Det är lite suspekt också. Det är ju filen också. Det gör kanske inte så mycket. Men den känns ju verkligen inte stark. Kommer det här hålla ihop, Tony? Ja. Här är lite. Hållare och grejer för servo eller radiokontrollen säkert. Och det kanske är för fartreglaget, jag vet inte. En av dem också felritad, den går rakt ut. Så det är nog därför den har blivit lite skum där. Vad det nu är. Det är nog inte tänkt att vara så eller. Ja. Nu ska vi sitta ihop på något. På något vis, på ett vis. Så att. Den här delen och den här delen på det här lite så måste det är svårt så tror jag så ni den här inga små taggar som man kan styra upp i. Så den får man ju vara försiktig när man limmar den. Jag önskar att han hade gjort det. På den här med. Han gör det på en del delar. Så det är lite konstigt tycker jag. Men den ser ut att hänga ihop. Där. Och sen ska väl den här på då. Och här ser jag att de har ju lite små. Och pigga här runt om. Så att den här får ju lite mer styrning. Det är så tunna delar det här så det är inte klokt. Ja. Någonting i denna stilen. Ska det se ut. Sen är det ju halva kroppen kvar då.
här blir spännande. En sak till, vi ska väga också. Han ville att den skulle väga 96 gram ungefär. Och nu våg, så. Vi ser vad vågen säger. Det måste vara här fel. Os. Det vill inte ha, hur blir det? Unit. Milliliter. Ja, känns det bättre. Jaha du. Inte illa. 99 gram. 3 gram för mycket. Kanske det försvinner 1 gram där. Ett halvt gram. Nej, det kan ju inte vara någon fara. Det betyder att man ligger rätt så bra. Det kan ju lika gärna vara skillnaden i PDA som gör det. Ja. Dags för att göra nästa platta. Tack för mig.